allesammans. Välkomna tillbaka till vår fastfood-restaurang här. Ja, välkommen tillbaka. Då var det dags igen. Jajamän, som vi minns tillbaka så låste vi upp majonnäs. Ja, det Som kan blev bra, beställd. det gjorde vi. Ja, Beställde gjorde vi också, så det är ju klart. jajamän, det finns ju redan i frysen. Tjena, välkomna. God morgon. Varsågoda. Ska vi se här. Bara plocka fram lite saker. Aha. Ska vi se, så. Nej, hallå du. Hamburgerbrödet, ja. Då tar vi salladen också. Så. Jag sa direkt. Lite med kött till dig. Tackar. Så öppnar vi det och så fyller vi på. Och så släpper vi. Så. Och så på. Grymt, oj. Så. där. Ska vi se, majonnäsen ska vi plocka fram också. Jag vet aldrig, kanske är dags. Vad står den då? Får du fråga honom. Här är den. Ja, ska jag bara kolla så att köttet bränns, så det gör det. Oj, vad svart det var. Ja, de kommer gilla det. Oj, vad det luktar brett. Du har bra system här. Ja. Jag lägger då till fläktarna en stund här under morgonen så luktar det lite bränt sen när kunderna kommer. Nej, det är bra. Men Jag kan öppna dörren också så vi kan vädra lite. gör det. Ja, nu har vi 2 ketchup, 2 majonnäs. Undrar om jag ska söka tjänsten som chef. Ja, men typ. Det passar perfekt. Ja, Nej, jag går upp nu. gör det. Känner det? Då fångar vi dagen gubb. Så gums. Det kommer några kunder då. Nej. Nej. Kommer när det kommer. Ja, det ska vi se. Sallad där, ketchup där. Det kommer in här. Gör vi så att den är lite mer nära till hands. Perfekt. Så. Ska vi se vad den kan vi ha. En hamburgare med 3 sallad. Det var lika. Jumma berre. 1, 2, 3. Nej, men tjej. Så. En vanlig hamburgare bara. Vi kommer få klagomål. Alltså, Ja. vad har du gjort nu? Vågar man se vad du har gjort? Det verkar som att bullarna inte är... Vaha? Det hittar bullarna i rätt ordning. Nej. Hej, Pauline. Men i själva verket jag glömde lägga på en bulle. Snyggt. Jag glömde locket. Oj. Dåligt. Där kan någon vet som står där ute komma in och ta över köket. Det är ju första gången dumma mig. Andra gången, jag vet inte. Jag är också dumma mig. Jumma berre. 1, 2. Nu ska vi ställa lite bättre. 1, 2, 3. Glöm inte brödet. Släpp. Jag glömde inte ställa undan den också. Aj. Slänga på lite mer burgers. Lätt jobba i köket. Det är ju 3. Dricka då, Jumma berre. 2 is. Alla gillar Jumma berre. Precis. Speciellt när de fick rätt också. Vad menar du med? Du vill dricka då, Jumma bara. Ska vi se, det måste vara den va?
Ska vi se. Var det han Är började? det stressigt borta eller? Lite. Jättestressigt här i kassan också. Det är lite bra. Nej. Oj, nu. Välkommen. Oj, gick vi upp i nivå. Det kompenserar. Vad duktiga vi är. Ja. Johan Berg och 2 is. Ska vi se här. Nej, vi kan flytta in dem lite. Så. Vi får lite Rico. Tjenare. Ska vi se här. Så tar vi här. Så sådana. Så tar vi den. Så varsågod. Tackar. Ska vi se här. Kommer inte in. Hallå. Släpp. Aj. Han vill inte dricka någonting annat än Johan Berg. Nej, de verkar inte vilja det. Splash-cola låter inte så riktigt cola. Nej, det gör du inte. Får inte använda det Jag får märket. lite cola där borta. Så. Får du en kund här? Hallå. Ingen dricka, bra. Kan fylla upp koppar. Så det. Slänger upp. Så, ska vi se. Hämta lite brickor. Hallå. Oj. Light splash cola. Oh. En sån. Och så 2 sallader. Så. Varsågod. Tackar. Kommer hämta här borta. Hallå. Jag har ingen dricka då. Nej, jag var inte så värst törstig. Nej. Och en klick ketchup bara. Men det är torrt. Ja. Ska vi se. Jag behöver fylla på med lite sallad. Okay. Så har vi lite mer sallad i bingen. Steka på några mer burgare. Hallå. Så ska vi se. En hamburger med ett sprut ketchup. Så där gör man inte. Hej. Står du och inspekterar vad jag gör? Nej. Bara lyssna på hur det går. Nej, jag känner ju hur någon flåsar mig i nacken. Jag fyller på lite här så vi har 100% på dricka. Nej, det behövs kanske inte för då behöver vi byta ut el. Nej, det kan ju vara lite onödigt. Hallå. Ska vi se. Är det Ingen dricka nu heller. Har du inget att göra? Nej. 1, 2, 3. Så, sen såna. Oj, vad det bränns här borta. Sluta försöka stressa mig. Ska vi se. Så. Vad ska vi ha nu? En dubbel igen. Dubbel med en sån. Och en sån. Så. Det är stressigt i köket eller? Det var lite mer stressigt än vad jag minns, men det är också väldigt mycket mer ingredienser att komma ihåg nu. Var det någon som gnällde eller? Även någon som firar. Aha. Bara en vacker. Jag häller i lite is också, vill han ju inte ha. Bajsing.
se. Det kan ju vara lite Så. godare med kallt vatten än Ska vi se. kinare. Jag tar den så länge. En hamburgare. Ljungberg. En, två. En, två. Oh yeah! Tre. Hade man där borta. Nice, nice, nice. Varsågod. Så, ska vi se. Det var någonting jag tänkte på. Just det, jag ska ha lite mer kött i... Där hade Oj, vi. vad glad han är här ute. Tjenare. Oj, Mr. Roop. Ska vi se. Den första. Ja, vi gör lite så istället. Hamburgare. Två ketchup. Är du lite snabb? Ja, det var det ju. Hamburgerbröd. Hallå, eller? Ska se. En hamburgare med 3 majo. 1, 2, 3. Så, bak. Ska vi se. Ja, vi sticker på 2 burgare till ifall att. Ja. Lite mer omslagspapper. Nej, men vad bra, det är reflexlist. Vad duktig. Slänger den. Vad ska hon ha? En hamburgare? Jumma en is. Ja. Flyttade du på min bricka med? Vänta. Nu börjar allting gå. Vad är det? Nu. Tjenare. Där har du den. En dricka bara, det är bra. Varsågoda och hämta. Nej, Hallå, hur går det? nej, det går fint. Nej, men nivå upp igen. Jag kommer ikapp det ur det. Och nivåer på en i... Now. Tjenare, välkommen, välkommen. Jag blir så nöjda med mina överstekta hamburgare. Sen var... Ja. Min bricka, de var då som man kan skölja ner hamburgaren. Ja, det kan jag lova dig, det behövs. Så. Det är den sista kanske. Ja, men då är det bara en burgare som blev svinn igen då. Ja. I slutet av dagen. Oj, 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 vad glad de blev här borta. Nej, nu går jag och kollar datorn och ser om vi fick någon. Jag kan inte sätta ihop dem här. Ska vi det? Nej. Jo, där har vi fått lite nytt här. Vad har vi låst upp nu då? Det är lite senap. Pickles. Pickles. Och glasskoppar. Glasskoppar, ja. Oj, oj, oj. Får man ännu mer att göra när man står... Vad gör du? Nej, har man ännu mer att göra när man står i kassan sen? Ja. Så. Beställer vi det med en gång. Det är lika bra. Så, nu ser vi in salladen. Var det bra, Elisabeth? Ska vi fylla på lite de här flaskorna här. Med lastbilen. Tjena, det är nu får vi äntligen jobba. Nej. Ska vi se, vilken är det här? Majonnäs. Vi kommer behöva beställa lite mer majonnäs igen. Yes, Majonnäs gick åt väldigt mycket. det är bra. Ja, men det är det. Kan vara bra att beställa någon ketchup. Ja. Det är bra. Det gick sista kunden också. Ja. Vad sa vi? Majonnäs och ketchup. Jajamän.
Hej då. Men du kan komma tillbaka. Nej, förväntar dig han och åka tillbaka till laget innan jag kommer. Ja. Ska vi se. Så nu har vi ställt in och undan allting va? Ja. Jag har fyllt på med en glasskoppa där borta också. Ja, hur funkar den? Ja. Men är lite sugen på att ta sig en glass? Ja. Ja, vad gör du? Nej. Inte den nya leveransen kommit än? Nej, jag kunde inte beställa eftersom han var här. Ja, ja, ja. Ska se. Nej, är han snabb? Oj, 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 vad han gör allting här. Kommer in. Måste ju uppenbarligen vara här det ska stå. Men jag föredrar att ställa det i frysen eller kylen egentligen. Men Ja. är det en sista för honom? Man får ha något att göra. Gör vi så här. Men jag stängde inte ens luckan. Ketchup här nere. Majonnäs upp i hörnet. Men jag ser inte hur skillnad på färgerna. Nej, men jag tänker slippa man blanda ihop. Men så nu stod en ketchup och majonnäs tillsammans. Ja, det är lugnt. Han kommer blanda upp det nästa gång vi beställer. Ja. Så det. Ja. Men jag fyller på lite pickles här borta också. Ja, men bra. I kylen. Some pickles. Welcome! Please order here. Ja, Jag då har är inte vi sett att nöjda. de här displayerna funkar innan. Nej. Ha det bra Elisabeth. Jag kör. Okej, shotgun. Sådär. Sådär ja. Nöjda 18 kunder. Det blir bättre och bättre och den här gången gjorde vi förtjänst i alla fall. Ja, men vi shoppar 2 gånger. Ja, faktiskt. Var inte dåligt. Nej, det är väldigt bra. Men då får vi tacka för denna dagen. Ja, vi tackar så ses vi i nästa video. Det gör vi. Ha det fint. Hej! Hej.